heter Katrine Strøm. Jeg leder av scenekunstkompaniet Katma. Jeg kommer opprinnelig fra Andøya, og så jeg bosatt i Tromsø. Jeg utdannet ved Akademi for scenekunst i Fredrikstad, og så har jeg også tatt forfatterutdanninga i Tromsø i ettertid. Kom med. Ja, heter Jenny Svensson. Jeg kommer fra Stockholm, men jeg har bott i Tromsø siden 2008, hele mitt yrkesverksamme liv. Jeg utdannet dansere fra Laban Center i London, og så har jeg også gått forfatterstudiet en tid efter at du gjorde det. Jeg jobber nu mer om, så jeg har utdanning både innenfor dans og tekst. Jeg holder meg mest inne i scenekunstmiljøet, jobber mer med tekst enn med dans, även om dansen og kroppen er veldig nærvarende i sättet jeg jobber på. Men jobber huvudsakligen som dramatiker. Jeg må også gå över til å snakke om det som jeg jobber med just nu, eller interesserer meg for just nu, om vi starter der. Så just nu, idag, så håller jag på och avslutar ett projekt för studenterna, sista årsstudenterna på Nord universitet i Verdal. Så jag utvecklar en text tillsammans med dem och tillsammans med regissören, deras lärare som då också har regi, som jag har samarbetat med förr. Och i den processen så blir det också extra tydligt, eller jag får i alla fall extra utlopp för den utgångspunkten i kroppen och dansen. För även om jag inte har någonting med regien att göra eller det golvarbetet att göra egentligen, så kan inte jag få skrivit den texten eller göra det dramatikerarbetet utan att gå i väldigt nära dialog med regissör och vara i rummet med de skådespelarna. Jag har faktiskt sista veckan varit hos dem i Verdal och jobbat i studio, och veckan för det så var jag faktiskt inom studio på två andra projekt och i sån verkstadssammanhang. För det första är det en glädje efter sån lång coronatid att vara i studio med folk, men då känner jag också så tydligt att jag ser inte för mig att jag någonsin blir en sån dramatiker som sitter hemma på min kammare och skriver text. Nej. Och sänder ut och ser vad som sker. Och det har inte med kontroll att göra, för när jag släppt texten så varsågod och jobba vidare med den. Men det att vara på golvet med de andra fagliga utövarna, det att gå i dialog med scenografi och med utövare och med regissör för att få mig att spinna i en ny riktning. Och för att få vara då, med kroppar i rum, det tänker jag är essentiellt för att jag ska kunna jobba vidare som jag har lust till. Men hur gör du det i processen? För startar du med en text och så iscensätter regissören skuespelaren och så skriver du vidare, eller startar du med bevegelse? Vad som startar processen dina? Det startar väl ofta med text. Nu har inte jag ett sånt produktionsbolag eget som du. Nej. Så av och till så startar jag. Om jag startar en egen projekt så startar den ofta i text eller en idé eller en stämning eller något jag ska utforska. Och när det kommer som en beställning från någon annan så är det ju ofta att vi har, alltså att man får vissa ramar, kanske en tematik och antal skådespelare eller vi ska vara här eller si och så. Och då tar jag utgångspunkt i det. Men jag vill nästan alltid gå verkstadsvägen. Och producera något text in i rum, testa ut. Och jag tänker att det är kanske också något som kommer från dansen, den typen improvisation, att producera kvantitet. Ja. Producera massa texter, kanske det ligger någonting här. Skapa 10 sidor text som vi ska kasta sen, men bara för att testa det ut, höra och känna sig fram. Men så tänker jag också, hur tror du att din bakgrund som danser, för det är ju intressant att du på mode har bakgrund som danser, utbildning och så jobbar du med dramatik nu. Hur påverkar det måten du skriver på? Alltså själva texten. Det att du har liksom den kroppsliga utgångspunkten. Att
tror att det är ganska mycket kropp i text, eller att jag tror också att tematiskt för även om jag jobbar med helt olika teman eller olika ingångar och av och till så kommer inte temat från mig men temat kommer från någon annan så kommer jag som tillbaka till hur vara i denna världen. Yeah. Hur hantera och vara här och att det också ofta kommer till hur vara kropp i denna världen, hur gå runt och vara här och att det tar ofta utgångspunkt i kroppen på ett vis. Och det är inte ett medvetet val, men man är ju formad av sina erfarenheter. När jag gick på författarstudier så fick jag ofta höra det. Ja. Att det är mycket, mycket kropp och mycket placering och mycket liksom känslor som sätter sig, sig i kroppen. Mm. Tänker jag. Så att, ja. Och, men därför tänker jag också, för att jag har så många olika ingångar och olika sätt att starta på som kanske skiljer sig från hur du startar. Ja, jeg har jo akkurat nå jobbet med et prosjekt som, jeg jobber med ulike prosjekter. For jeg jobber i tillegg til å ha mitt egen kompani, så jobber jeg også som leder for Lille Hålogaland Teater. For Hålogaland Teater har sin egen barne- og ungdomsteatergruppe. Så jeg jobber veldig masse sammen med barn på teatret. Men i tillegg så i Katma så lager vi kun forestillinger for barn og unge. Da. Mm. Så akkurat nå så driver vi å utvikle en forestilling som tar utgangspunktet i Tromsø Gravlund. Der forestillingen skal spilles på Tromsø Gravlund. Og det som er liksom, jeg prøver alltid å finne prosjekter som utfordrer meg selv. Mm. Og jeg har jo lenge laget forestillinger for de aller minste, og for de i første til fjerde klasse. Men nå hadde jeg lyst til å lage forestilling for ungdom da. Mm. Og det har jeg, det er 20 år siden sist jeg gjorde. Ja. Så jeg kjente meg veldig klar for det. Å ha liksom, og da jobber vi med rommet som utgangspunkt. Og jeg tenker det viktigste spørsmålet jeg stiller til meg selv før jeg går i gang i en prosess er hvordan kan publikum være med og påvirke opplevelsen? Mm. Hvordan kan de delta i scenerommet? Jeg har som barn hadde jeg veldig mange scenekunstopplevelser som ikke gjorde inntrykk. Jeg synes teater var veldig, veldig, veldig kjedelig. Ja. Og jeg tror, og min inngang til det som gjorde at jeg begynte å elske teater, var når jeg selv begynte å spille teater. Mm. Altså, jeg fikk oppleve den andre siden av teatret. Så derfor har jeg liksom, så kjenner jeg alltid når jeg lager scenekunst for barn, at jeg har så lyst til at de skal få lov å delta. Delta med alle sansene sine og hele kroppen. Mm. Og det er jo unaturlig for små barn å sette i ro. Og når vi, sånn som når vi lager for de aller minste, så kan de når som helst gå opp på scenen. Det er ikke noe skille mellom scenen og sal. For du kan ikke, et barn på ett år, du kan ikke si at du skal sette her. Da blir det en sånn opplevelse der man sitter og holder dem fast. Det er en forferdelig opplevelse. Så de kan, hva tid de vil, gå opp på scenen, delta, ta på, smake på. Og når de er klare for det, så går de og setter seg igjen. Og den måten å være til stede i scenerommet, tror jeg gjør at opplevelsen og kunsten fester seg i dem på en helt annen måte. For det at de er så fysisk. De er ikke vant til å sitte i ro. Det føles feil for dem å måtte sette i ro. Og så er jeg jo også veldig opptatt av det der at jeg prøver å lage visuell teater, visuelle bilder, rom der barna kan kjenne seg igjen. Der de kan finne seg selv, som trigger deres minner. Ja, liksom som du snakker om, det å være i verden. Mm. Og at hvis man kan gi dem noen flere knagger og åpne opp for nye forståelser av hvordan det er å være her, men også hva scenekunst og teater kan være. Mm. Så tenker jeg det er veldig, veldig viktig for meg i mitt arbeid. Ja. Og, det som er så fint med meg å lage teater for de aller minste, er jo det at jeg kan være med og påvirke. Og at når jeg lager for de aller minste, så er det kanskje, og mest sannsynlig, deres aller, aller første møte med kunsten. Mm. Og det kjenner jeg på et stort ansvar, og det er utrolig inspirerende for meg å tenke på at jeg kan være det, at vi kan lage det. Mm. Og har jo lyst, jeg håper jo at mine forestillinger skal gjøre at unger ikke blir voksne og tenker på at de synes teater er kjedelig, men at det har åpnet opp for nye forståelser. Ja, det er interessant. Ja, for jeg tykte ikke heller om teater når jeg var liten. Eller jeg tykte at det var ubehagelig. Ja, ubehagelig, ja. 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 På hvilken måte da? Og nå når jeg tenker tilbake så undrer jeg om det faktisk var liksom den første liksom magkjenslen på kvalitet. For det var ikke all... Jeg så ikke veldig mye teater.
det kanske har något med det att göra också, men att jag tyckte att det var obehagligt när det kom vuxna som klädde sig ut och låtsades. Ja. Men det var inte alltid jag upplevde det som att de klädde sig ut och låtsades. Nej. Så då vill jag i alla fall ha det till i berättelsen om mig själv att det var min känsla för att någon gång så var det väldigt genomarbetat. Någon gång var premisserna satte där. Jag förstod vad min roll var, jag förstod vad jag skulle göra, jag förstod vad jag blev presenterad för, jag blev inviterad till att förstå det. Eller premisserna var satta för att jag skulle förstå det, och av och till så kom det bara vuxna som hade klätts ut och låtsades. Och att det har någonting att göra med hur genomarbetat det var, eller liksom hur grundlig man är innan man när man pejlar sig in på målgruppen, det man ska jobba med. Vad deras premisser är och vad deras intressen är. Vilket universum som är intressant för dem att gå in i. Så det vi gör i våra processer är att vi allerede i första prövuka så är vi samman med målgruppen. För det jag upplever också att jag jobbar ju en del med dansare och skådespelare också och man säger ja, man ska laga teater för i den och den åldersgruppen, men man tänker kanske inte, hvis man inte möter dem och snackar med dem och jobbar med dem och drömmer med dem och leker med dem, så är det ju helt omöjligt att skönja kan vi faktiskt laga teater för. Och det är ju viktigt att de som är på scen förstår det. Jag har ju tre barn själv som är självklart en vanvettig tillgång av idéer och fantasier och historier, men det är ju inte gitt att alla de som jobbar med mig har det. Så vi är liksom, det får det besked på första prövdagen, om tre dagar så ska vi ut och visa en liten sekvens och så ska vi tillägg få och improvisera och leka samman med målgruppen. Och då får vi alltid såna aha-upplevelser. Så att vi skönjer med en gång vem är det vi ska snacka till. Pröva och se världen med ett barns blick är ju hela övelsen. Och vi gör det hela processen. Kvar vecka så är vi med jämna mellanrum alltså med och gör olika ting. Någon gång improviserar vi, någon gång visar vi långa streck och så kanske prövar vi att finna ut vad de husker från förra gången, vad har fästat sig, vad hvis jag tagit bort något, vad savnar de, så de på något sätt får ett ägarskap till konsten då. Och när vi har premiär så vet vi att vi träff. Vi vet att den snackar till akkurat den målgruppen vi önskar nå. Och det tror jag är väldigt många slarver med faktiskt. Akkurat det där att vara så massa, för det är utmattande. Det är jätteslitsamt att skulle vara i 2 timmar och rulla runt på golvet med 2-åringar och så ska du tillbaka till prövrum och hämta materialet. Men det som är, alltså vi har ju den här föreställningen som heter Rich för de allra minsta, och då hade vi en scen där vi drev och improviserade med tejp då. Det var handlade om tejp, eller vi brukar tejp som material. Så lekte vi massa med tejp, och så på ett tidspunkt så var det en unge som bara säger äsch. Äsch till tejpen. Och så spredde det sig sån i rummet. Plötsligt gick alla ungarna runt och sa äsch, äsch, äsch. Och så tillbaka i prövrummet så lagade de en scena som heter äsch då. Och den är alltid favoriten. Du bara ser, wow, den träffade väldigt, väldigt starkt beständigt. Och det är för att den är liksom väldigt tagen ut av situationen och bearbetad av oss då i prövrummet. Och jag syns det är otroligt spännande att vara så massa samman med målgruppen. Ja, och det tänker jag är super viktigt den i den processen. Jag tänker också att alltid inom det samma, beroende på lite vilken process och vilken målgrupp, hur vi gör det. Men jag tänker att man har på ett vis redan misslyckats om man sitter 2 eller 8 vuxna i en studio och liksom gör antagningar om en målgrupp, eller kanske ännu värre prövar att minnas hur det var när man själv var 10 år, för det liksom börjar bli en liten stund sen, och handlar inte bara, alltså naturligtvis inte bara om att uppdatera sig på referenser, men att vad är en alltså apropå vad är vardag, vad är en 10-åring idag eller en 2-åring idag, och dyka in i den världen. Men när du lagar Tobias, skrev Tobias, så hade dere jo en ganske sånn lang prosess med å samle materialet. Det hadde vi, Vi startet å jobbe med Tobias og Dagen, det smalt i 2014, tror jeg. Og Kristine Myhre Thunheim i Rimfrost hadde vel haft en idé en stund innan också.
Og så tenker jeg sånn, på godt og ondt, for det ble jo også utdraget at man holder på å søke penger, så får man noe avslag, og så får man noe lite verksted her, og så får man litt middel der som man kan ha en workshop. Men det tenker jeg også at det er bra å ha litt lange pauser, for da kunne vi også ha ulike typer av nedslag, og det var superviktig for oss å ta oss tid både å snakke med, for det er en forestilling som handler om, omhandler kjønnsidentitet, og at den huvudpersonen som er et barn som er 9 år, som känner sig som ett kön på insidan och har ett annat biologiskt kön på utsidan, förenklat beskrivet. Mm. Men att både alltså snacka med barn och inte liksom gå i fällan, nu ska vi snacka med barn om detta eller med barn med erfarenhet av detta, men att detta handlar ju om barn. Detta handlar inte om en representant för en grupp, utan detta är ett barn bland många andra barn. Mm. Så vi måste snacka med barn. Mm. Ja, och samtidigt vi snackar med någon vuxna med direkt erfarenhet av tematiken, både om deras vuxenliv och om deras barn. Men vi tog oss upp och gjorde många visningar på många olika stadier i processen som du beskriver på det som vi gjorde, som jag tänker är, och det var också någonting som naturligtvis var väldigt viktigt för oss, men som jag kände att vi fick försvara kanske främst som in i konstmiljö, att som om det vore ett val att antingen tänka målgrupp eller tänka tematik. Mm. Eller tänka konstnärlig kvalitet. Ja, okay. Vi ska ju naturligtvis göra alla. Mm. Förstås. Ja. Och kanske också särskilt med möte med journalister eller folk som vill snacka, vill bara snacka om tematik, bara om tematiken, att vi vill liksom, men det är inte en informationstimme om könsidentitet. Vi har gjort teater. Vi har gjort den bästa typen teater som vi klara. Och det är lika viktigt, och lika viktigt att snacka med målgrupp och lika viktigt att göra det målgruppsanpassat, som någon annan menar står i vägen för att laga god teater, för då har man tagit någon andra hänsyn. Men jag menar inte att det står emot varandra, men man måste bara koncentrera sig på tre saker samtidigt så man får massa mer att tänka på. Men jag tänker också lite som du var inne på det där och utfordra sig själv. Jag tänker att som en slags motivation att nu ska jag göra detta så komplicerat som möjligt. Ja, ja, ja. Att nu ska vara så svårt som möjligt att liksom att när man nästan känner så, men nu är det färdigt. Nej, då var det för lätt. Om det är färdigt så är det för lätt. Vi måste liksom in med till lager eller sätta upp ett till hinder eller för att få saker att bli komplexa, som jag tänker är scenkonsten eller konstens styrka, att saker är komplexa på många sidor. Men jag tänker på, dere har ju fått både någon som älskar föreställningen, många som älskar den och också någon som bojkottar den. Mm. Men vad inspirerar dig mest, bojkott eller älskning? Till att laga nya ting. Jag tror jag tycker bättre om att bli älskad än att bli bojkottad. Nej, alltså att det var några att det var några föräldrar som inte lät sina barn se den föreställningen för ett par månader sedan. Det ger ju en påminnelse om att det är viktigt, tänker jag, att tematiken är viktig. Yeah. För jag hade den samma morgonen hade jag sagt till någon att jag tror kanske att den här föreställningen börjar bli färdig. Mm. Att den börjar liksom bli utdaterad för att sättet att snacka om den tematiken börjar bli för gammal. Och det är ju också ett mål att den inte ska behövas på ett vis. Yeah. Jag tänker på så som till exempel rasism blev snackat om när jag var liten, den typen av saker vi gjorde och liksom tegna barn i alla möjliga färger. Alltså det är ju liksom det kan vi ju inte göra. Alltså det har liksom det får liksom motsatt hänsikt, och jag tänker att jag nästan önskar att den här föreställningen snart är bakåtsträvande. Men det inspirerar mig också till att insistera på scenkonstrummet som ett rum för reflektion. För det som skedde där, det var 15 föräldrar på en skola som inte ville att deras barn skulle se föreställningen, och det behövde de inte heller. I media blev det till att detta är en omstritt föreställning. Mm. Det är 22 000 barn som har sett det. Det betyder att det är 35-40 000 föräldrar som har tyckt att det var grejt. Ja. Och 15 som inte tyckte det. Så det är inte så att
Och så var jag inne lite grann och liksom diskuterade i någon sån kommentarsfält. Jag höll mig helt, jag gick inte in och diskuterade särskilt tematik. Jag gick för att tvungen att gå in och uppklara saker om föreställningen. Ja. Men jag tänker att den där liksom skråsäkerheten och den där och banka argument i huvudet på varandra som vuxna gärna hemfaller till, inte bara i kommentarsfält, men liksom, ja, vi snackar ju mycket om liksom polariserad debatt. Där är det inte så intressant att vara. Nej. Det är mycket mer intressant att vara inne i scenkonstrummet och tänka kanske lite sånt, eller kanske lite sånt, jag vet, och känna liksom på tvivlet och reflektionen och inte vara så himla säker på sin sak då. Och det tänker jag att jag nästan vill våga göra det ännu mer. Jag ser när konsten var ännu mer osäker och passa på att man inte går ut och varken till barn eller till vuxna och sån här ligger det till, utan presentera en idé eller presentera ett reflektionsrum eller presentera ett rum för att tänka. Och jag tänker att vi har ett ansvar. Vi som lager scenekunst för barn och unga som skal ut i DKS. Att vi faktiskt lager de reflektionsrummen där ungan i större grad kan delta med sig själv och sina meninger och sina tankar istället för att få bli fortalt att sån är det eller sån är det. Och att vi lager scenekunst som öppnar upp. Ja. Så att de ska finna sin plats i det. Det tänker jag är väldigt viktigt. För vi har ju både Tobias och föreställningen mina reser och mycket med DKS. Och vi har ju vi har ju många upplevelser ifrån akkurat det där och resa på turné. För då tvänger vi ju på en måte. Alltså ungarna blir ju bara satt. De har gym den första timmen och så har de matte nästa timmen och här ska du in och se lite konst och så ska du ut i friminut och där ser du allt möjligt rart och så. Alltså att förstå den där vardagen och det rummet vi går in i. Den vardagen till barnen som vi faktiskt går in i med scenekunsten våres. Det tror jag också är viktigt att tänka på när vi lager scenekunst. Vi har en föreställning som heter Mørkemodig som vi lagade för 4 eller 5 år sedan som ännu reser på turné och som är väldigt eftersport, som är väldigt det reflektionsrummet där alla har på sig hodetelefoner och hör historien i 3D så du får en känsla av att faktiskt vara inne i en skog. Och den är väldigt som deltagande, du deltar underveis hela tiden och där är det väldigt mycket ro. På ett steg i föreställningen så stoppar den. Då försvinner huvudpersonen och säger ja, nu får du bara gå runt här och se lite och finna ut av ting och sånt. Alltså, för att jag tänker också, jag har ju då barn som ser på barn-tv och där går det i en väldigt stor fart hela tiden. Det ska liksom... Men vi prövar heller att lade med en stämning som gör att du blir sugd in i det. Du blir sugd in i handling och stämningen och rummet. Men så håller vi liksom tempoet nere. Men du blir intresserad för att det är sittring, det är något som är liksom det fänger dig, men vi roar ner, så vi skapar det rummet, vi ger rum till eftertanke. Det är väldigt många lärare som säger till oss i eftertid att de har aldrig upplevt klassen sin så stilla. För det nöttar som du snackar, för vi ska ut här i hierarki också, för det är de som alltid snackar och de som alltid liksom tar plats. När de börjar snacka så är det ingen som hör dig, för alla har ju lyden där. Plötsligt är allt liksom jämnat ut. Ja. Och en annan väldigt, väldigt nydlig ting vi ser i DKS är ju det att det må att vi nullställa lite de vanliga rollerna. Vi upplevde att lärare ofta kommer och säger att du, jag må välja med han hela tiden. Hvis det inte kommer, det är inte helt att gå. Du kan inte spela föreställning, jag må välja med han, för han kan finna på allt möjligt rart. Och säger nej, men det passar inte, du ska hellre välja med den gruppen, så han ska vara... Och så går det så bra. Och vi bara efterpå, ja, vem var det vi egentligen? Nej, det märker vi ingenting där. För det att vi på en måte, jag tror det är viktigt med scenekunsten att vi kommer in och ser och lyfter andra kvaliteter med barn än det som kanske vanligtvis blir lyftet och sedd i en skolvärdag. Och när jag får den upplevelsen så känner jag att det är så väldigt, väldigt, väldigt värt det. Och lage scenekunst för den målgruppen. Och vara ute i DKS och nå alla, inte bara de som väljer det. Ja. Ja, jag tänker du är inne på så flera viktiga ting, för att jag tänker att alla som varit ute i DKS har de där berättelserna. Ja. Jag hade också både från, nu är inte jag så mycket ute med när mina föreställningar visas, men jag är också ute och gör workshops där jag är samman en vecka eller 4 dagar med stort sett i 4:e trin och så gör vi en föreställning till sist. Och då får man också höra det där och har en sambo som också jobbar lite liknande och bägge får ofta höra det att tänk på detta kommer inte funka, eller tänk på att de ska inte vara samman. Men
det att komma in där man inte och inte ha den informationen och ge alla helt nytt utgångspunkt. Mm. Och sen så förstås ta vara på det utifrån informationen man har, men det är inte säkert att det som gäller i mattetimmen och gymtimmen och friminutet som du sa att det gäller när man kommer in med ett nytt univers och att man också då ska ta vara på det. Mm. Ja men du som vanligtvis aldrig får pröva detta eller liksom man förutsätter att du inte klarar det, kanske i detta rummet att du klarar det och att det funkar. Så jag tänker att det är en sån styrka i sig att komma och erbjuda ett annat sammanhang om så bara för en liten stund. Mm. Mm. Men att ta vara på det ansvaret som du säger att man når ut alla. Och jag tänker att det är så viktigt det du säger med att man skapar det rummet och det kan jag känna att jag blir liksom uppgiven av med den Tobias-debatten som exempel då, att man både för de flesta som diskuterar den har ju inte sett föreställningen. Nej. I och med att den mest har varit i skola och de som diskuterar är ju vuxna. Mm. Men att man utgår från att det inte är reflektion, att vi som konstnärer kommer med bastanta hållningar. Yes. Ja. Som ska indoktrinera eller påverka barnen i en eller annan riktning. Och då tänker jag en väldigt stor tilltro till scenkonsten att man tror att 45 minuter föreställningen ska förändra identiteten i grunden hos några barn. Det tror jag inte, men också att vi har ju haft alla dessa intervjuerna. Vi har jobbat i 4 år. Vi har tänkt. Mm. Vi har skapat just för att skapa detta öppna rummet. Där vi liksom helt aktivt väljer bort och säga sån ligger det till. Och då blir jag liksom lite trist av att det är det man antar att här kommer det något som ska liksom påverka och styra och ja, när det man liksom prövar uppnå är reflektion då. Ja, och det har man lagt en 4 år på att skapa det reflektionsrummet. En annan ting som vi har till felles, Jenny, är ju att vi jobbar inte bara med att laga scenkunst, vi jobbar också med talenter. De med barn och unga och de som på en måte på tur ut, du jobbar med projektet Uredd som är unga talenter och jag jobbar fast med barn och unga. Och jag tänker att det är lite intressant att vi bägge två håller fast i det. För min del så är det en sån utömmelig kilde till inspiration att jag kvar uka är sammen med målgruppen vi är de allen 7 till 19 år. Att jag får möta väldigt väldigt många och se vad är de intresserade i? Vad är vekt? Hur ser de på världen? Vad rör sig i deras världen? Och det blir jag hela tiden påverkad av när jag lager scenekunst. Och när jag tänker i det så är du får hämta mycket tematik ut av akkurat det. Ja. Och du gör ju också. Ja. Ja. Därför jobbar jag också en del med undervisning ute i DKS och så det Uredd som du nämnde som är ett talentprogram eller ett etableringsprogram för unga unga färdigutdannade scenkonstnärer som ska ut i arbetslivet då. Och jag har börjat tänka i och med att jag har också den typen av jobb och jag gör mina egna projekt och med andras projekt att det är ett uttryck i vår bransch då, att man byter hatt kanske särskilt i det miljö som jag rör mig i, att man har massa olika hattar. Och jag har börjat tänka tvärtom, nej, jag byter aldrig hatt. Nej. Och kanske också har någonting att göra med att nu har jag jobbat i 10 år plus att liksom jag är detta, detta är kunstnärskapet mitt. Och så tar jag med mig det in i alla de olika sammanhangen. Och jag tänker att om jag skulle sitta, yes, nu är jag DKS-instruktör och nu är jag dramatiker och nu möter jag de här talenterna och ska lägga gott innehåll i denna kurshelgen för dem, så missar jag massa. Mm. Men om jag går in här och liksom finner länkar till de här kidsen här och du borde ju kanske snacka med den och ja, kan vi ta en kaffe och snacka vidare för att jag skriver på detta och kanske du vill läsa detta. Och, så blir det ju mycket rikare. Så nu, och både för att inte gå från vettet och för att jag stärker konstnärskapet så tänker jag att jag byter aldrig hatt. Det är den samma grytan eller samma kunskapsbanken, tänker jag, eller erfarenhets
banken som jeg gjør alle de her olika sakerna jag gör. Mm. Det är väldigt inspirerande att höra på för det var när jag fick tillbud om att jobba med barn och unga som fast på Hålogaland teater så var det många som sa att det kommer att ödelägga kunstnerskapet ditt. Hvis du ska liksom sätta med en fot där och så ska du ha så lite tid till Katma. Mm. Men så har du det hela tiden den övelsen att hämta energi och hämta inspiration och låta det bli en kilde till begge veier da, som jeg tenker er kunsten, og som gjør at jeg elsker alle jobbene jeg gjør. Jeg jobber jo også i NRK på, i barne-tv på, her i Tromsø, har regi på Planetpatruljen, som jeg også tenker, oi, det er skummelt, og det kan jeg kanskje ikke. Jo, men da må jeg gjøre akkurat det. Og det tilfører jo min måte å instruere på, og min kunst har inspirert meg masse. Så jeg tenker jo at det, den måten å være i verden på, å hente inspirasjon fra andre steder, også fra andre uttrykk, tror jeg er veldig, veldig, veldig bra. För vi må jo liksom, vi må inspirere, vi finner plasser som inspirerer oss for å holde det gående. Ja, ja det tror jeg det viktig. Og det interessant å høre, for jeg tenker at det kjennes som at det finnes en slags bild av at målet er å sitte liksom, gjennom dygnet rundt med det samme, og insistere på å bare skrive da, for eksempel. Nei, eller liksom, i hvert fall ikke, ikke for meg og ikke for deg heller, verker det sammen, men det er liksom ut og hente. Ja. Men sånn avslutningsvis, Jenny, hvis du skal si, hva er det aller viktigste for deg når du tenker scenekunst for barn og unge? Hva vil du? Hva vil du med scenekunsten til dem? Jeg tenker det å insistere på det refleksjonsrummet for alle målgrupper, men kanskje særskilt for barn og unge, at det å insistere på at de skal ha ett reflektionsrum, ett gott lagerrum med som du säger men kanske med något tempo med något uttryck med någon form som man kanske inte som är det som bara scenkonsten kan ge och att jag liksom ska göra mitt bästa och lägga ner liksom gå den där extra milen för att göra den researchen, ha de samtalen, gå till botten för att det rummet ska bli gott sån att när om det nu plötsligt blir bojkott så kan jag vi kan vara oeniga men jag är så trygg på att detta är det jag ville presentera. Detta kan jag stå innanför och så kan du välja och inte tycka om det men jag är trygg på att jag har gjort mitt allra bästa att presentera det för de här barnen. Mm. Det är fint. Ja. Vad tänker du? Nej, jag tänker att det allra viktigaste för mig är att det är väldigt, jag känner mig väldigt igen i det som du säger. Men jag liker den tanken om att när barnen är inne i scenekunsten våres, vi har ju ofta rum där de upplever att när de är inne i den att de ska få en sån känsla av att det är ett eller annat som faller på plats i dem. Du vet den sista brickan i pusselspelet att det är ett land som bara ja. Det är grejt att vara med. Det är grejt att man öppnar upp för den där förståelsen av att jag är bra nog. Jag är modig. Ja, den liksom den känner sig igen. Känner att det berör och att det är något som ett eller annat som faller på plats. Det är svårt att beskriva det. Men har det någon själv den känslan när jag upplever konst. Det är egentligen den känslan hela tiden önskar och öppna hos barn och unga. Fint. Okej. Då går vi och skapar det. Ja, det gör vi.